Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Idag när jag filmar den här videon så är det söndag klockan 11. Jag har haft en sovmorgon för att jag har haft jättesvårt att sova i natt. Det har inte varit den bästa natten i mitt liv så att säga. Jag har precis gjort lite hudvård. Jag har använt Kaja så att det ska bli intressant för nu idag är det första gången jag ska sminka mig med Kaja hudvården under, så att säga. Alltså, syns det liksom i min lägenhet att jag har haft mycket ångest och well, what to do? Alltså det blir lite så att man skämtar om det istället. Alltså, nej. Åh, så härligt. Den är iskall. Och under, eller på ögonen. Ja, jag får ha en chill dag helt enkelt, för det är precis det jag behöver. Jag vill kolla på Game of Thrones och äta chips, för de hann jag inte öppna igår. Och sen så ska jag hänga med er helt enkelt. Nu har vi massa tvätt. Alltså ni ska få se i badrummet, alltså. Alltså nej. Nej. Oh. Jag har tänkt att jag ska använda någon av mina såna här nya paletter. För Colourpop, vi har Cabana Club. This one, alltså kolla vad fin, alltså den här blå. Fast jag funderar mer på grön sminkning idag. Så då har jag den här också från Colourpop, this Tinkerbell collection. And it has really, really nice green colors. Har jag gjort mitt smink. Jag har ännu inte gjort läpparna. Men så här blev det. Alltså jag tyckte det blev jättefint. Och ni ser liksom så här att vill man hålla på lite med färg så behöver man inte ha liksom så här chock med färg över hela, alltså så här ögonlocket och jättepigmenterat. Utan här är lite så här subtle green. Med liksom en smoky vinge liksom. Mm. Nice. Jag ska fixa mitt hår och sen ska vi göra en jätterolig grej tillsammans. Den här videon är i samarbete med Naked och jag ska göra något riktigt kul för er och det är att jag ska visa er tre stycken olika outfits, men grejen är att det är samma par byxor som stylas på olika sätt, så att det är lite mer så här nedklätt, lite mer chill vardags, sen så är det lite festligare och så här, för att helt enkelt visa att man kan styla samma plagg på helt olika sätt liksom. Och jag har ett riktigt bra erbjudande till er, så spetsa öronen. Det är att ni får exklusiv förtur till Nakeds Black Week-kampanj. Och det är genom att använda den här koden som jag kommer dela för er. För att under Black Week kommer det finnas massa bra erbjudanden på Naked. Så att det gäller att vara snabb om det är någonting man gillar. Så koden 30LISA ger 30% rabatt på allt förutom rea. Och den här koden gäller fram till den 29/11. Klockan 23:59. Och sen ska jag ju säga också att alla plagg och så som ni ser nu ligger länkade i beskrivningen. Så här har vi då de här byxorna som jag har pratat om. De är loose med massa härliga så här färger och älskar det här mönstret. Skitsnyggt. Så att man kan verkligen matcha med så många olika sätt. Alltså med en blå topp, gul topp, grön topp, brun topp. You name it liksom. Och till då den första outfiten så har vi det här som är lite mer laid back, casual, lite så här loose fitting med sneakers. Så att då har vi en blå ribbad topp. Jättefin och skön. Sen har vi den här PU oversized kavajen. Alltså så snygg verkligen. Jag älskar liksom att den är så oversized och härlig. Vi har ju givetvis byxorna. Och sen så har vi ett par sneakers. Och jag har verkligen levt i de här sen jag fick hem dem. För att de är så sköna och riktigt snygga. Jag vill ha tag på vita sneakers. Så att de här har jag älskat. Så att super nice outfit. Skön, snygg. Ja. 10 av 10 helt enkelt. Nästa outfit ni ska få se, det är en lite mer så här uppdressad look. Men ändå åt det mer
alltså casual hållet, liksom det är inte en festlook. Tänker typ så här, ah, men möte eller om man ska på någon middag eller så där, var lite så här tjusig så där, så hade jag lätt haft på mig det här. Över till har vi den här alltså helt magiska blusen, alltså wow säger jag bara. Puffärmarna, alltså all bara resor som bara blir så himla fint och knytningen. Nej men alltså den här blusen. Wow, säger jag bara, vad fin. Sen har vi ju då givetvis byxorna med det gröna så det passar superfint tillsammans. Sen så har jag valt att sätta på mig de här klackarna som är lite mer en boot liksom. Men ändå så här casual klack, men en klack helt enkelt. Och sen så har vi den här superfina, vad säger man, baguette. Säger man så? Baguette bag. I den här grönblåa färgen som jag, ja, det bara blir så bra tillsammans tycker jag. Så kan man slänga över väskan på axeln, gå till sin middag, känna sig cute. Nej men alltså, älskar detta. Nu kör vi den sista looken som är mer en partylook. Okej, okay, så den här mer partylooken har vi då här. Alltså kolla på den här toppen, den är så här. Ni ser att det är fransar här, alltså, det, alltså den är så fin. Alltså. Och jag gillar ju liksom så här att det behöver inte vara liksom exakt liksom samma nyans av grön. Utan jag tycker att det är lite härligt så här att om här har vi en typ av grön, här har vi en annan grön. Vi har en typ av blå, här har vi en typ av blå. Alltså det liksom passar ihop så bra ändå liksom. Och sen så har vi då väskan igen. Vi har de här byxorna. Men sen så har jag valt att ha dessa fina öppna klackar till den här looken. Och det här tycker jag verkligen ger den här lite mer, ja men så här, festliga viben liksom. Och med fransarna och så här. Och tänkt liksom med, ja men massa smycken och allt sånt här liksom. Passande nog så gjorde jag ju då lite grön ögonskugga. Och där får man också in lite mer liksom att det händer någonting kul liksom. Men som ni ser så är det ju verkligen fullt möjligt att kunna matcha ett par byxor till så många olika, alltså, tillställningar. Och det här är ett par byxor som är lite mer så här utåtstickande och så här, men fullt möjligt och blir himla snyggt oavsett alltså vilken look man är ute efter. Allting ligger ju länkat i beskrivningen. Och glöm nu inte min kod 30LISA som är 30% rabatt på Naked. Och glöm inte deras Black Week-kampanj. Så det gäller att vara snabb om det är något man vill ha, för det tar lätt slut. Och byxorna, de kan ju faktiskt också vara mjukisbyxor rakt av. En söndag som denna så kommer jag inte gå runt med en blus, alltså nej. Så i och med att jag har sovit så himla dåligt så är det lite såhär, känner jag i kroppen och aptiten, det är såhär bara, så att vi får se vad jag kan lyckas få fram. Det här låter ju intressant, hur gör man med de här? Det här ska jag göra, för jag hade nämligen köpt pannkakor och de här är glutenfria. Jag fästar till det lite på glutenavdelningen och de här hittade jag då. Nu ska jag, ska se, de ska lagas i ugnen, eller värmas upp i ugnen. Så jag sätter på ugnen, så det kommer bli min lunch. Pancakes! Nu slängt på mig ett par träningstights och en hoodie. Och jag ska nu ta och bege mig mot stallet. Nej men hjälp, alltså mina uttal idag är ju fruktansvärda. Nej men jag ska dra till stallet och fixa och dona där. Jag ska ju inte rida honom idag. Just i och med att jag knappt har sovit så känns inte det jättebra. Men sen så igår så reds han lite hårdare så att it's fine. Han var rätt trött efter igår så det är nog lugnt. Let's go to the stable. Thank you.
Klockan är nu 6:10. Jag var då i stallet och fixade det som skulle göras. Och sen så åkte jag och min kompis till Max och käkade. Och sen så hängde jag lite åt henne. Höll på typ att somna. Ja, nu är jag hemma. Och nu ser jag så mycket fram emot att ta av mig sminket och sätta mig framför för Game of Thrones. Jag har kollat på det lite liksom så här, till och från för att det varit lite så här långdraget typ i början av säsongerna. Men sen så är det ju så att från typ mitten och mot slutet av säsongerna så blir det ju riktigt bra. Och sen krävs det ju att man kommer in i serien lite. För att jag är bara på säsong 3 liksom. Men nu känner jag, nu är det bra. Nu är det riktigt bra. Jag är på typ avsnitt 7 kanske. På säsong 3. Det är liksom så här, Game of Thrones är verkligen en serie som man ska ha sett. Och jag har hört så mycket bra om dem. Så att, men nu känner jag, nu är jag igång. För jag menar, typ i början så jag fattar inte riktigt hypen. När jag började kolla. Men nu, I start to like it. God morgon! Hej! Vad har du gjort av Kasper då? Jag ligger en liten pojke ju. Eller en ganska stor pojke för att vara exakt. Jag kör väl lite cayenne remover. När jag filmar den här videon så är det... När är det? När jag la upp den här videon. Ja, det här är i alla fall andra gången jag provar den här. Alltså det här är andra gången jag använder den här. Och ser ni hur mycket som redan är borta? Och jag menar, jag men alltså så här, jag kan inte påstå att jag öser ut med sminkborttagningen direkt. Jag pallar inte igenom att så här super avancerat med min hudvård idag. Men jag tar en Virgin Marula Oil från The Ordinary. Sen blir det en ögonkräm från Charlotte Tilbury. Deras Magic Eye Rescue. Sen kör vi väl Kaya Night Cream då. Alltså, jag älskar ju de här alkoholfria päronsidrarna som man kan köpa i mataffären. Jag älskar allt som smakar päron. Åh, vad härligt. Jag lägger sig ner här. Jag har ostbollar. Alltså, ostbollar, det är verkligen min egentligen all time fave genom hela mitt liv. Ända sedan jag var liten har jag älskat ostbollar. Och sen har vi Game of Thrones. Jag vet inte ens vad klockan är, men alltså, den är väl runt 10:30 någonting och jag håller på verkligen somna. Men jag hoppas att ni har tyckt om att hänga med idag trots att det varit en riktigt lugn dag. Och glöm nu inte heller min rabattkod hos Naked30Lisa. Så får ni ha det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hejdå!